Det funkar perfekt då. Så här ska vi bryta dem. Så blir det lite att ta bort det. Like a bridge over fucked up waters. Okej. Ja, den får väl vara där så länge. Vi ska ändå köra runt här sen. Frågan är... ja, vi får nu... Vi tar bort fram till... Fan, det blir inte snyggt när det är sten där heller ju. Så frågan är hur mycket vi ska ta bort här på denna sidan. Där PJ håller på att gräva. Vad dödar du nu? Nu hann jag inte se fan också. Men jag tror det var ett monster den här gången. Ja, det var det. Han såg ju som några... Harry Potter. De där. I Star Wars. Okej. Ja, så jag vet inte. Ska vi typ lägga sten? Var har jag fått glödstensdamm ifrån? Innan du gräver i jorden. Kan man få glödstensdamm då? Ja. Jag har aldrig varit med om. Kommer Magnus att gräva jävlar? Ska vi bygga sten runt den här platt skiten? Ja, sen kan vi ju sätta yttersta blocken. Alltså de här. Sen efteråt. Ja, men menar du bygga här eller där? Nej, inne i här. Där jag sätter. Nu är alla väl. Varför bygger alla på samma sida? Jag vet inte. Så, det var den. Oompa loompa boobidoo-boo. How are you today, Magnus? Jag bygger slott och här vill jag sen bo. Oompa loompa wippidoo. Var är någon av er? Jag är här. Jag ser Benny här. Hur mycket, du har ganska full inventory med sten, eller? Nej. Där är du. Kom hit här. Kom hit båda två då. Vadå? Jag är inte så jättemycket heller så. Jag tömde vad jag hade. Här har du en del. Och Benny försvann. Jag har lite. Jag gick för skita. Ja, lite. Ja, nej, jag ska tillbaka till staden och snabbis och... se hur mycket järn jag har, om jag kan få till att göra järngaller typ till ingången. Ja, jag har järn som du kan sno. Payback's a bitch. Då ska jag göra det. Nej, det är en spin. Fast det blir inte så mycket payback eftersom du ber mig göra det. Ja, men jag har inte snott någonting av det heller så. Nej, okej då. Men det är, jag tror det är i översta kistan. Ja, du får kolla vad fan. Jag är inne i ditt hus nu i alla fall. Här har du ett par kistor. Den är tom. Åh, oh, zombies! Ja, det var jävla med stenyxor och hackor du har gjort. Ja, jag vet. Ja, det kan vara bra att ha. Zombies! Du har rätt mycket skelett utanför ditt hus. Är det alla dina ex benrangel? Typ. Du har 12 järntackor. Kan jag ta dem eller vill du ha dem? Nej, jag tar dem. Där! Det gick bra. Har du inte, vad slog du med? Hand. Fan, jag tappade $1, vadå? Vad är det för jävla skit du har lagt in? Vadå, har vi pengar nu eller? Ja. Annars kan jag inte bygga en glasskiosk sen. Ja, pedofiltutan kallar jag den. Jag visste, jag har ju järnblock som jag kan... Det gick ingen bra där. Woo! Skit till mig. Na, na. Jag vill gå in, Magnus! Nej, nu jobbar du. Lite regn, inga ursäkter. Nu jobbar du. Jag ska se... Jag vet faktiskt inte hur man gör järngaller. Kommer jag på. Vad? Då är vi illa ute. Jo, det vet jag nu. Jord, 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 jord och jord.
Ska se här. Vi kan sätta lite järngaller i fönstren på, om vi gör lite små fönster på nedersta våningen, så det ser ut som där är sån här, ja men det gör vi, vad fan, bottenvåningen får liksom vara en halv våning upp, så kan man sätta såna källarfönster med galler för, så att det blir typ vad heter det, som en, så bygger vi en dungeon där nere. Om ni står och menar. Spela Dungeon Runners. Jo! Här ligger en XP. Den tar jag, det säkert från Pages League. Nej, det är säkert. Här var ju faktiskt en del monster här utanför. Då ska vi se. Vem var det som dödade? Var det du som dödade Peje? Ett slag räckte för att jag skulle döda honom. Skryt. Är du så bra på att fista folk, eller? Yes, jag har levlat ut min fisting. Det kan ha varit så att Peje har slått en hel del på honom också. Jävlar vad det blixtrar. Och det är precis som man får vår stad typ, så att akta så att inte slår ner i bron och börjar brinna. Då blir jag faktiskt ledsen. Jag har gjort något awesome. Jag har gjort något trä. Oh, nej. Vem är det som har satt block här utanför på väggen typ? Ska jag hoppa upp? Nu ska vi se här. 1, 2, 3. Vad sa jag? Den var 32 va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16. Jag har ju byggt runt hela. Det är jag som gör ett hål här på denna, om du undrar. Ska jag kolla så det stämmer från detta hållet också. Mer zombies. Där står en jävla bybo långt där borta. Det ska jag inte berätta för mig. Då hör Benny då, så kommer han att springa döda honom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hur många bybor är det kvar? Typ en eller? Något sådant. Den får vara lite bredare. Så ska vi ha en vindbrygga ut här också. Hur högt ska jag bygga, eller? Ja, du, den ska i alla fall vara som mitt torn ungefär, kanske. Kan vi göra typ så att de här tornen på kanterna typ sticker ut ur muren? Alltså att den går kanske typ några block ut så här, typ. Ja, fast vi gör det ett block ut och sen vänta tills andra våningen. Om du förstår hur jag menar. Så här. Nej, nu har du två block. Det här. Och sen bygger jag upp. Ja, fast vänta tills någon våning högre upp. Så tror jag att det blir lite snyggare. För att, eller snyggt också. Fan, vilka krav du har. Om vi säger att det ska vara 2,5 våning högt. Själva slottet och sen tornen högre. Sen kan vi bygga ett högre torn i mitten kanske. Vad är en våning då? En våning är ju, nu ska vi säga 1, 2... 3,5. 4 block i en våning. 8. Så att gör det 10 högt i alla fall än så länge. Nu ska vi se, är det någon av er som har trä? Nej. Nej. Okej. Jag har tråd. Slash home. Jag har trä, annars hemma. Ja, hemma. Det har jag också. Jag har liksom byggt en massa bro. Brobreja. Stockar och stejer. Back. Ja, vi kan ju vänta med tornen också. Ja, jag väntar med tornen. Gör liksom grunden första. Om ni är smarta så sätter ni ut lite stegar. Nej. Ser det ut som jag har några stegar? Ja. Ta med mat till mig, Magnus. Jag är redan tillbaka. Men vad fan. Kommer jag klara det här? Nej! Ja, oh, det var ju skit med Körde parkour nu.
Min gubbe den var tomt. Den var också tomt. Det är dåligt med mat i de här kistorna, pojkar. Där. Var är det nu? Det är jättebra. Så. Och så back. Ja, det så, för då får vi, nu ska vi se här, för att det ska ju vara en Jag har inte tillåtelse till det. Två. Ja. Nej, fan har jag inte det, men nu... Vadå? Jag har inte tillåtelse att köra Flashback. Jag vet inte hur de jävla permissions-pluginen. De är helt uppfukade. De är helt omöjliga att hålla reda på. Det är hemma. Fuxar de då, vad fan? Ja, jag får väl göra det någon gång. Jag har faktiskt tagit kontakt med MC Pro så att jag kommer få betala ett par hundra spänn för de ska hjälpa mig med plugin sen. Så varenda gång jag frågar er så hjälper ni aldrig till. Jag blir så ledsen. Kostar 100 kronor varje gång de ska säga någonting? Nej, jag ska ha dem och som hjälp att sätta upp så som vi vill ha det. Alltså man kan ju undvika regnet genom att gå under din bro. Man kan undvika regnet genom att skriva /SIN. Ja, men, nej. Gör det då. Jaha, där gick min jävla spade sönder också. Har du spade med dig? Ja, annars ska jag inte gräva i jorden. Jag har en diamantspade. Mohahaha. Du, den tar jag gärna eftersom jag har så mycket i mitten jag ska göra. Eller om du fixar det här i mitten. Det kan bli latcho. Jag håller på att hämta kullersten dock. Ja, det är spännande. Var jag inte en... upp stegar eller? Nej, det var det inte. Nej, men vad fan, så hade jag typ 4 block jag kunde hugga med den spaden bara. Jag trodde den var hel, men den var trasig. Hur är det historien går nu? En gräver diket och en lägger igen den, eller? Jag vet inte hur ni gör ute på landet. Nej, jag märker inte ändå. Bara för Magnus bor ju i en sån här skitstor stad ju. Ja, det är väl större än PS. Ja, det är mycket möjligt. Jag ska se här, så... Det häftigaste vi har här, det är en bensinmack och en pub som bara öppen är hemmalagets vinner och den har inte varit öppen på 3 år. Ja, det låter verkligen yber. Oh ja. Vad ska du gräva? Jag ska sätta en trappa här, så det är därför jag lämnar dem i mitten medvetet kvar. Ja, okej. Okay. För att här, det ska nu, vi ska nu gräva bort en våning till för det ska vara stengolv. Så att jag ska se här. Det var nästan skönt. Så här ska trapporna vara. Så sen får vi gräva bort allt det här. Ja, jag gjorde det. Ja. För att det ska liksom vara en källarvåning. En liten dungeon som är... så, ja, vi får se hur fan man ska göra när man kommer in. Man går in här, givetvis. Det är därför jag har gjort så. Och sen ska... Det blev, ska vi... Ja, jag vet inte fan. Det blev ju inte styckt så heller. Ja, cool. Jag vill ju... jag vill ju ha en... Jag vill ha en dungeon som är... Inte allt för långt ner, men... Nej, det blir jättebra. Så gör jag... Jag gör 2 ingångar. En trappa upp, en trappa ner. Så får man gå till höger eller till vänster, typ. Ska jag fortsätta bygga på hyllen eller? Hjälp dig att gräva bort jorden. För hur gräver du? Det är Norge. Vad fan? Ja, men det känns effektivt. Det är så när Peje hjälpte mig att mina. Jag skulle bara se hur långt det var. Så, jag får nu göra... Ja, när kommer de avsnitten på din kanal eller? Jag ligger för fan 2 eller 3 veckor före dig. Ja, men du har spelat in mycket, mycket mindre än vad jag har. Så att det kan nog ta en liten stund kanske. Hur går det med grävandet, Peje? Det går sådär. Gjorde nu fingrarna ut. Eller naglarna eller rättare sagt.
Nu ska vi se så. Jag har ingen spade, är det värsta. Du har ditt hus. Nej. Du har ditt hus. Du har ju, ja. Ja, du hade väl yxor och allting. Hade du väl gjort spade? Det är bara två pinnar och ett sånt där annat tjafs. Jag har ingen spade. Nej, men då får du väl bygga det då. Ja, men nu var det någon som snodde allt mitt järn. Bygg av sten då. För fan. De håller ju ändå längre ju mer man använder verktygen. Desto längre håller de med MCMMO-skills-saken. Jag har 38 på equications. Woho! Så. Trästaket tar jag med mig, men det var nog pinnar jag skulle ha med mig. Så att jag kan bygga lite verktyg. Ska vi se. Jag har lite pinnar med mig nu så jag kan bygga lite verktyg och sten. Nu ska vi se här. Ups. Så. Och så vill jag då skriva flashback, vilket inte fungerar. Flashback. Flash! Gara! The savior of the universe! Jag har aldrig sett den serien, jag bara kommer ihåg den jävla introt. Jag kan säga att jag har aldrig fått glödstensdamm av jord innan. Så jag vet inte, är den något från änden? Det är nog en där jävla monster shit. Ja. Ja. Nej, jag har väl inga sådana mods. Hej. Hej, tja. Jag går in här. Jag håller på att bygga båda våningarna. Alltså, trappa upp och sen sätta ut våningar och sånt håller jag på med också. Okay. Så att det är lättare att hoppa skutt. Fan, det går ju riktigt bra här. Nej. Jag kan säga att 94-bitaren, han hade en jättekul idé med att vi tar in en 20 subscribers som får hjälpa oss att bygga, så går det skitsnabbt. Vilken var en jättebra idé, förutom att vi har tyvärr inte plats till det. Jag sätter en, alltså servern tål, jag klarar inte så många. Jag sätter en kista precis utanför ingången. Oh, fuck yeah. Jag har två diamanter. Det gör inte alls. Jag sätter... Jag höll på att bygga en arbetsbänk istället. En till. Jag ska ta bort den här och sätta den också utanför. Jag ska bara bygga en kista först. Det kan ta sig lilla tid, känner jag. Det är nästan mer avslappnande än att bygga broar, kan jag säga det. Det är roligt. Jo, ja. Kan någon ta bort den jävla hönan, eller? Vilken höna? Det är en höna här. Eller en jävla tupp. Vad fan? Kakadua kan det vara. Ja, är det dina polare? Ta bort den. Frågan är om vi ska... ja, kolla här. Källargolvet... Så ni ska ta bort en hel nivå till sen när ni har tagit bort den jorden, eller vi. Yep. Och sen... så att källargolvet här nere, det ska vara sten. Denna våningen här kan vi också ha sten där jag står nu. En trappa upp. Och sen våningen ovanför det kan vi ha av trä, för att då blir det lite mer realistiskt att det blir för tungt och sådant när man bygger med trä där uppe. I vilket träslag då? Gran eller...? Djungelträ är väl det som vi hittar och har mest av, alltså. Så, vad var det jag skulle göra? Jag skulle sätta ut. Jag ska fylla den här med lite jord. Så. Yippee-ki-yay, motherfucker. Tog jag inte den här jävla... Nej. Det gjorde du inte. Bra. Nej, jag gör en Benny. Vem av er har tagit min workbench? Ingen. Här bygger jag väl en ny då.